rasist. De hade gärna kunnat bo med någon. Den svenska medelklassen, den är schysst. De har bara aldrig gillat fattigt folk. Men de har aldrig gillat fattiga barn, fattiga hus, fattiga delen av stan. Det ser så fattigt ut. När unga pengar bygger tigerekonomi, hur ska gamla pengar lägga sig i? Hur ska du stå och sjunga om pistoler, se din baby ta sina första steg på kvinnojouren? Ibland glömmer jag att det där är bara personer, och det där är bara honnörskott till Fredrik ute i orten. I vårt lilla land borde satsa chipsen då när tiden fanns. När unga pengar bygger tigerekonomi, hur ska gamla pengar lägga sig i? De sa det då, ingen har sagt det nu. Någon sa något om barnfattigdom och de skrattas ut. De barnen växer upp och fuckar ur, och de barnen skjuter andra barn, så vem skrattar nu? Förlåt, du sa stormakten älskar sin trygghet och hårda tag. När unga pengar bygger tigerekonomi, hur ska gamla pengar lägga sig i? Ingen rasist. De hade gärna kunnat bo med någon. För svenska medelklassen, den är schysst. De har bara aldrig gillat fattigt folk. Men de har aldrig gillat fattiga barn, fattiga hus, fattiga delen av stan. Det ser så fattigt ut. När unga pengar bygger tigerekonomi, hur ska gamla pengar lägga sig i? Pappa skiter fullständigt om jag har pengar och lever ett helvetes liv. Men vad ska han göra? Ser farsan liksom, han kom till Sverige för 30 år sedan alltså. Och jobbade varenda dag i sitt liv. Gick aldrig på SOS. Stannade kvar och jobbade i en jävla pizzeria. Och skickade hela familjen varje sommar till Marocko liksom. Någon som går upp 6 på morgonen och gör någonting, inte ens för sig själv, för andra. Det är hårt. Att vara kriminell, det är inte hårt på det sättet.